och välkommen till en ny liten vlogg. Det här är första vloggen sen innan sommaren och jag är bara taggad på att visa er lite i huset och jag tänker att ni får hänga med. Det blir en jävligt kul dag. Mina armar är jelly idag och jag har så ont i min axel som jag har haft problem med ett tag, för att igår klippte vi hade hyrt en sån här maskin, en sån stor airlift, ni vet 18 meters airlift, och klippte häckar, träd och sånt i våran trädgård. Och vi höll på i 12 timmar igår, så vi är lite sega, men jag är ändå taggad på idag. Jag ska packa, vi ska fixa, vi ska dona, och jag hoppas att ni vill följa med. Nu sitter jag bara nere, jag var nere här nu. Jag har precis gått upp och hämtade kameran som blev på laddning, och nu ska jag bara sätta upp håret. Sen ska jag äta frukost. Jag ser här, kolla, jag har typ, alltså kanske inte riktigt bränt mig, men jag har fått, jo jag har bränt mig lite i pannan. Jag trodde att jag hade varit duktig med solskydd igår, vi var ju ute i solen då från 8 på morgonen till 8 på kvällen med bara 2 korta matuppehåll. Så man är ju lite solen, men det är framförallt här, du vet, alltid när jag sätter det, jag gör så här och så åker solskyddet av. Jag kände bara att lilla mylucken is going well for me. Alla som brukar undra vad jag brukar göra när jag gör mina slikgrejer är, jag använder typ alltid gelén från Jerf Avenue Beauty, den är så bra. Och sen avslutar jag alltid med lite hårspray från Maria Nila, eller inte alltid just den här, men den här jag har använt typ senaste halvåret. Här sitter min familj när jag kommer upp. Ja. Vad gör ni? Skriver lite anteckningar. Och jag har lite nå. Han vill bara gå och lägga sig och sova igen. Ja, det är sen gammalt. Nu ska jag äta frukost. Okej, Fredrik har köpt frallor. Han var uppe lite tidigare än mig, så kolla, han har inte köpt frallor. Han skulle lämna tillbaka då den här stora hissen som vi hade. Vad heter det? Airlift eller, Fredrik? Nej. Alltså vi hade ju, Fredrik hade hyrt en sån här, ni vet, ordentligt, vet, med 4 spindelben och bla, som går liksom så 18 meter för att vi ska ju nå på häcken och det, jag ska gå ut och visa er sen. Men han var tvungen att lämna tillbaka den vid klockan 7:30 i morse. Så, alltså det är ju inte så länge sedan, men han var uppe tidigare med, och då har han köpt frallor, det ska jag äta. Men, först ska vi prata om AirUp. En del saker kan jag bara säga att shit, jag vet inte hur jag levde utan. Och AirUp är en sån grej, jag var skeptisk länge, men älskar. Och jag har ju använt AirUp nu i flera år. Alltså jag vet inte ens när jag köpte min första, men det här är i alla fall AirUps nya flaska. Det är en ny färg, jag har sen innan. Och vi ska börja packa in för råd oss idag. Och vi ska ha med AirUp flaskor Det får vi inte glömma, Fredrik, att vi ska packa det också. Men det här är den nya. Och vad är det som är stor skillnad med det här? Jo, det är att man behöver inte dra upp och ner podden, vet, om man vill ha smak eller inte, utan det är bara vad det är. Och jag ska ju nu ha vatten till frukosten och också vatten till dagen generellt. Jag älskar att jobba med AirUp för att jag älskar AirUp. Alltså jag kan inte säga det nog hur mycket jag tycker om AirUp som produkt. Jag har alla mina poddar här uppe, vilket var ju ett jävligt dåligt plats nu när jag har ont i axeln då. Åh, det här är min favoritsmak sen tidigare, ni vet. Det här är strawberry lemongrass. Vattenmelona Fredrik älskar för sommar. Den här gillar inte jag så mycket. Alltså det är ju så, allt funkar ju liksom inte för alla, men det här är chocolate orange. Hade du smakat chocolate orange, Fredrik? Det var ingen favorit hos Fredrik heller. Men som sagt, allt kan inte funka. Den här tycker ju jag om sen tidigare också, cherry cola och white peach smoothie. Men min absoluta favorit som redan är slut, jag måste beställa fler, det är blue raspberry. Heter det något mer än blue raspberry? Undrar om jag har kartongen kvar. För er som inte vet då vad AirUp är, så är det väldigt väldigt simpelt. Det är en vattenflaska, för det är vad det är. Vi fyller på med vatten. Jag brukar också lägga i en isbit eller två, men för demonstrationen. Du skruvar på din lilla korkeluring. Sen tar du då en sån här, jag tänker ta white peach smoothie nu tror jag. Nej, jag vill ha strawberry lemongrass, det är verkligen min favorit. Jag vet inte hur många såna här jag har köpt. De här är så goda. Kommer i en liten poddeluring så här. Man tar bort skräpet, jag återvinner det givetvis. Sen ser poddarna ut så här. Du stoppar bara på den i samma riktning liksom som sugdelen är. Du trycker ner den, och nu med de nya flaskorna då, så behöver man inte dra upp eller ner, utan det smakar alltid. Älskar lilla flärpen, man kan designa om de här också om man vill, och typ byta ut färgerna och sånt. Men jag älskar ju en matched situation. Skruvkork så att du inte spiller, och you're good to go. Jag älskar AirUp, och alltså jag kan inte säga nog. Jag har aldrig varit jättedålig på att dricka vatten. Fredrik däremot har varit brutalt dålig på att dricka vatten. Och jag dricker mycket mer vatten. Fredrik dricker enorma mängder mer vatten när han har sin AirUp igång. Och jag känner mig, du vet, både så här
den är typ alltid med bara. När jag åker någonstans, när jag åker på en jobbresa, när jag sitter nere vid datorn och jobbar. Den funkar bara så himla bra och jag älskar flaskorna. Jag har också termosvarianten. Om ni reser mycket typ så här, vet du, jobbet där det blir varm och kall och så, så har de en med termosbotten liksom, som gör att kylan liksom håller inne. Kan varmt rekommendera. Men ju sommar så har jag ändå kört den här. I really, really like it. Jag har såklart en rabattkod och det är koden Margareta. Det ger er 10% på allting hos AirUp. Och jag tycker definitivt att ni ska kika in det. Det var det jag ville säga om AirUp bara. Tack snälla för att ni sponsrar den här videon. Okej, jag ska göra mig en ostfräla. Eller jag tror att jag ska göra det. Jag undrar vad är era favoritfrallor eller Fredrik har köpt med frön. Är det källarfranska med här Fredrik eller? Det är källarfranska. Och ostfralla. Källarfranska är min favorit. Vad ska du göra? Ska du packa? Ja, jag ska se vilka jag ska med mig. Mm. Det är bara välja en hög, jag väljer också några sen. Ja. Om du ser, du vet den där Blue Raspberry som jag tyckte så mycket om. Ja. Om du ser den någonstans så ta den då. Ja. Men jag tror att jag har tagit slut på den. Du kan titta när den går ner. Vad tar ni då? Vad tog du då? Mango, passionsfrukt, virgin mojito och guava. Ja, den gillar ju du. Mojiton har alltid varit favorit. Ta dem, lägg dem på köksbordet så lägger vi dem i resväskan sen. Okej, nu är vi ute. Harley är också med. Är du med Harley? Jajamän. Jag vill bara säga att jag köpte en ny, eller vi har köpt en ny gräsklippare till framsidan. Så nu är gräsmattan på framsidan också alltid klippt. Här då ska vi göra sen, men här behöver vi ju inte någon sån här lift för att klippa, eller hur? Här då till exempel, jag går lite ifrån bara. Du kan stå där om du vill, inget. Ja, men Harley följer ändå med. Den här, jag ser ju ingenting för det är mitt i solen nu, jag hoppas att ni ser. Men den här busken var kanske 2 meter högre, eller Fredrik? Ja, ungefär så. Och den är ju liksom lite ojämnt för att den växer ju liksom lite ojämnt. Kolla där vad mycket våra hallon och blåbär, nej, björnbär har växt. De planterade ju jag och Fredrik förra året. Nej, jag gjorde ingenting faktiskt. Eller hur Fredrik? Jo. Okej. Okay. Du visade vad de skulle stå. Mm-hmm. Och det här, här har vi en björk. Här har vi tagit av 2 stora grenar som hängde ut över hela. Det var väl egentligen det som var största problemet varför vi var tvungna att göra häcken och det nu. För att det var liksom ute i vägen och det var ju lite farligt liksom. Den här häcken då var i alla fall 2 meter högre, eller Fredrik? Ja, 2 meter har vi nu plockat bort från den. Ja, från toppen och sen har vi friserat jättemycket utifrån då och inifrån. Så det var det och sen har vi gjort bland annat den där busken. Så det höll vi på med. Jag gav upp efter kanske 8:30 igår eller? Ja. Fredrik höll på i 12 timmar. Pappa kom efter jobbet och hjälpte till de sista timmarna. Så det är vad vi gjorde. Och jag, du vet, det är svårt för mig att hålla upp kameran idag. Bra jobbat. Så nu ligger det lite skräp runt den här som vi har hållit på. Men jag har köpt en sån här också, har ni inte fått se. Jag har köpt en solbädd. Den är jättehärlig. På eftermiddagen är det ju jättemycket sol här. Jag har hittat 2 stycken resväskor. De här har vi köpt på Rusta. De är svinbra. Vi har haft dem i alla fall ganska många resor. Fredrik reser ju mycket jobbet sånt med ju. Och okej, jag försöker aldrig låtsas som att livet är något annat än vad det är. Men är det någonting som jag aldrig kan få rutin på, så är det tvättstugan. Alltså du vet, jag tvättar bara när alla mina kläder är skitiga. Eller du vet, en kategori är skitig. Och nu ska jag tvätta, ja, underkläder kanske först. Det vet jag ju att jag ska ha med mig. Jag kommer liksom inte packa allt idag, utan det som jag ska börja göra är att packa ner sånt som jag vet att vi alltid packar. Jag tänkte jag kan lägga ner smink, hudvård, solskydd, badkläder, strandkläder. Hej, hopp upp här med mig du. Nu ser jag inte Harley, han har en sån här. Här ska jag se. Ser ni honom nu? Ja. Han har en pall här vid sängen så han kan gå upp och han står på den. Men du vet, alla sådana här saker som vi ändå ska ha, det är bara några dagar tills vi åker. Och vi har fullspäckat schema så jag tänker att jag ska försöka packa majoriteten idag. Men, nu har jag i alla fall bärt upp väskorna. Mycket ska ju tvättas då. Underkläder, klänningar och sånt. Så jag skriver det på en lista i min telefon så att jag sen kan komma på vad det är.
Jag ska lägga ner airwrapsen på en gång. För sig så kanske vi vill ha dem uppe. Jag har några stycken, både jag och Fredrik. Men jag ska kolla lite. Jag älskar att jag satte mig. Jag stängde av kameran för att jag skulle jobba. Men det var någon som hade andra planer. Ser du vad skönt det ser ut, Fredrik? Mm. Han bara ligger här på. Och sen ska man bli jätterädd för någonting om en stund. Det blir bra. Kan jag få se vinerbröden? Mm. Åh, men det här är ju inte vinerbröd. Det här är ju vinesnäckor. Eller? Vi vill bara vara för något olika. Ja. Det här är ju någon med mandla i alla fall. Ja, och det är mandeliden. Och den andra är också mandeliden. Mm. Men det är ingen kanel och ingen äpple. Nice, nice. Mm. Här är Natasha. Hej, hej. Jag stod precis och skulle värma lunch nu efter att jag jobbat lite. Och då ringde den här kärnan. Vad har du, vill du berätta för vloggen vad du har gjort? Jag var på hundpromenad och tog ett dopp. Det är den nya traditionen. Så jag och min hundkompis har sagt att vi ska göra det nu fram till november. Och då räknas jag som vinterbadare. Wow, that's cool. Mycket bra. Vinka hej då till kameran. Vi ska äta nu till lunch, ska vi äta rester. Efter att vi hade gjort klart allting med trädgården igår så åt vi pizza. Fredrik, som den hiden han är, så har han lagt sås på pizzan när han nu ska värma den. Vad fan, Fredrik. Så nu ska jag värma, det har varsin halva kvar. Jag ska passa på att fylla på mitt vatten, så här mycket vatten har jag druckit redan idag. Alltså jag går ju aldrig någonstans utan en vattenflaska. Alltså då menar jag aldrig någonstans. Okej, jag hade en kebabpizza med ostkanter igår. Fredrik hade också en kebabpizza, men inga ostkanter. Pappa tog också en kebabpizza igår. Mm. Och han blev jätteavis när han insåg att jag hade ostkanter. Han visste inte att det var ett alternativ. Det har jag aldrig ätit, sa han. Kan man verkligen ha det? Ja, så nu kommer han nästa gång här. Jag åt en pizza med ostkanter. Ja. Så är det. Var det goda? Den var jättegod. Vad bra. Men liten tabba att ha såsen på när jag ska vandra. Men jag vet inte varför jag gjorde så igår. Jag tänkte säga det till dig, jävla pucko. Jag vet inte. Okej, jag säger inte att jag somnade på soffan. Men jag kanske somnade på soffan en liten stund. Bara kanske ungefär, jag vet inte exakt, 20 minuter kanske. Efter att vi käkade här nu. Men det är lugnt. Alltså man är ju sliten efter igår. Men det var det. Men nu känner jag mig riktigt pigg. Fredrik köpte en konstig Fanta. När han var på affären, en snabbis. Guarana. Jag vet inte vad det är på. Står det inte på innehållsförteckningen då? Guarana Zero. Okej, du får smaka först. I do not know, but I want to find out if it's any good. Det var väldigt söt för att vara... Zero, ja. Zero. Jag hade aldrig köpt att det var Zero om det inte var det. Den var typ sött på samma sätt som honung och... Ja. Typ agave är, förstår du? Den typen av sötma. Men det är ju från basilien. Jag vet inte vad jag köpte. Det kanske är agave då. Ja, agave. Jag tänker Brasilien. Det är ju inte så jättelångt från typ så Mexiko och så sånt. Alltså förstår du klimatmässigt med det? Nej, jag vet inte. Nej, det står inte agave. No agaves. No agaves. Okej. Okay. Men 6 av 10. Blablabla. 2 av 10. Jag svär alltså, när en ringer, då ringer alla. Det är alltid så. Okej, okay, jag har slitit ut hela min garderob. Jag har i alla fall bestämt mig för att jag ska ha den här klänningen med mig. Det är Linda Maries kollektion med Ellos. Och sen så ska jag ha den här Jerf-klänningen. Den hade jag på mig när jag lanserade min sminkkollektion. Och sen en till Jerf-klänning. De här två ska jag stima. Men jag ska hänga alla klänningar ifall att jag behöver stima något mer. Här har jag också fått en liten fläck, så den här ska jag försöka stima bort fläcken på. Det är också spännande för jag har bara använt den här 2 gånger och jag vet inte var fläcken kommer ifrån. Sen har jag lagt fram, nu kommer din hund. Han har varit väldigt lite vid mig idag. Så det var väl på tiden att han kom. Sen har jag skjortan. Det här är också Jerf Avenue. Skjorta, och där har jag ett par shorts med mig, de är där i tvätten. För jag spillde på dem häromdagen. Sen har jag en långkjol och en tubtopp i svart. Hej Arvin! Och sen har jag det här setet ni har sett mig på. Det är typ en ankelkjol med en topp på. Den kan man ha både kvällstid och dagtid, tänker jag.
Sen har jag tagit med lite badkläder, en handduk och en sån här kaftan, ni vet, solskydd liksom lite när man är ute. Trosor alla fram lite, jag har en sån här tubtopp som har inbyggd BH som jag köpte på Primark. Fucking amazeballs. Och det är så långt jag har kommit. Och såklart jag har lagt fram, den här håller jag på att dricka idag, jag behöver fylla på den igen. Men jag har tagit med en vanlig Airwrap och så de här, och så den här då som jag använder idag. Harley, vad jag sagt om att sitta i mammas resväska? Du får inte följa med till Rådos. Harley är där utav oss som egentligen gillar solen mest. Så egentligen så är det Harley som borde åka till Rådos. Och inte vi. Ja, i alla fall. Och sen har jag också med mig en... Det här var det jag pratade om innan då ju. På Airwrap-delen. Att det här är termosdelen. Fredrik gillar ju riktigt så iskallt vatten. Han är lite kinkigare mig. För mig räcker det liksom. Jag hinner dricka upp den här innan isbitarna typ är helt borta. Men Fredrik gillar de här termosgrejerna. Däremot, jag hittar inte för livet mitt lock. Och jag undrar, ungarna, mina syskonbarn som har varit här i helgen, älskar att leka med locken. Så jag vet inte om de har... Jag tog med den blåa baddräkten den här gången ifrån Linda Maries första, eller första baddräktskollektion med Ellos, den älskar jag. Men kläder börjar kännas rätt bra. Resten utav underkläder och sånt. Jag ska med mig sandaler, jag ska med mig mina tofflor. Jag tar inte med mig några gåskor. Jag brukar alltid ta med det och så har jag aldrig dem på mig. Och nu är vi bara borta en vecka. Mina sandaler är så sköna att gå i. Mina biomor. Den här köpte jag i våras. Jag vet inte, ni har säkert sett den här. Jag måste ha vloggat sen jag gjorde den här. Och den här har bara blivit så jävla stor och fin. Men jag behöver plantera om den snart för den har blivit liksom redan så stor. Den har nya fina blad varje vecka. Den här blomman, det är en zebrasköld. Den är senast... Oj, nu, jag missade blomman. Det här är min senaste blomma. Den köpte jag... kanske en månad sen nu då. För att den har stått i karantän i ett annat rum. Och så, den har svarta skälkar. Och ni ser att den här är inte riktigt svart än, för den här är ny. Och den är så himla fin. Det här är min favoritblomma i hela huset. Den här fick jag när jag fyllde 30. Alltså gud vad mycket myror det är på den här nu. Jag måste ta av den här. Den här har haft så mycket löss i våras. Nu trodde jag äntligen att jag hade fått bort lössen. För jag har planterat om den, den har mått jättebra. Jag har flera nya blad och så. Men nu är det så jävla mycket myror på den. Och jag vet inte vad jag ska göra. Det betyder ju, min kompis Emma som kan mycket mer om blommor än vad jag kan. Hon sa det att, om du undrar varför jag vattnar så mycket förresten, så är det för att det är så jäkla torrt här inne i det här rummet. Är det myror så är det löss. Men den börjar äntligen att må bättre liksom. Här har vi ett nytt blad, här har vi ett nytt blad. Här är ett nytt blad som bara slog ut här om veckan och så. Så jag måste definitivt göra någonting. Men jag vet inte, jag hittar liksom inga löss. Jag håller på och torkar och torkar och torkar och torkar. Nu går jag ner i källaren till min lilla Batcave. Kolla här hörni, vad fint. Alltså jag vet inte vad ni såg sist, men här har jag sorterat. Det här är alltså oöppnad smink och hudvård och sånt. Och jag har städat det fint det. Jag ska skänka majoriteten av det där. Jag har sparat lite till lite tävlingar till er. Men annars så ska jag skänka det mesta nu här innan kalendersäsongen börjar. Då kommer nya produkter. Här sitter Jazobar. Men nu ska vi gå in i den här lådan framförallt. Här nere längst ner. För att där har jag massa reseprodukter. Klockan är nu 4:15. Jag bestämde mig för att jag ska livea ikväll 19:30 på Instagram. Så jag ska också plocka ordning lite för det sen. Den här lådan är lite kaos för att jag har slängt i massa saker här efter sommaren. Här är min senaste lilla goodie bag som jag har haft iväg, men jag tror att jag behöver en större. Först och främst så ska jag ha schampo och balsam. De här behöver jag nog fylla på. Vi kör en kroppskräm ifrån Sol de Janeiro och en från Nivea. Det är mina typ topp 2. Sen så behöver jag fylla på de här. Det här är ju mina favvisar, eller har varit favvisar länge. Undrar om jag bara kan... Åh! Fy fan vad luktar gott alltså. Tar också heller över shampoo. Det här är bara, det här har varit en av mina favoriter i många, många år. Jag använder inte så mycket längre av den enkla att jag testar hela tiden så himla mycket nya saker. Men när jag bara ska på semester så här och jag inte testar något nytt liksom precis nu, då tar jag gärna, jag vet, någonting som jag redan vet funkar. Se till att de är stängda ordentligt.
Då har vi kropp, vi har det, vi ska ha en duschgel också. Jag har en mini Brazilian foreplay, alltså kroppsduschen ifrån Sol. Den får följa med. Jag lägger också i en liten K18 mask. Ni vet att jag älskar K18, det är en sån här reparerande hårmask som verkligen funkar. Och jag vet att mitt hår kommer att kännas rätt slitet när vi är iväg, så jag lägger ner en 15 ml sån som jag kan använda några kvällar. Det är typ det jag behöver, ni vet, så här basic liksom, kroppskräm och tvättgrejer till kroppen. Allerginässpray, vanlig nässpray. Fransserumet som jag använder, det här är X-Lash Sensitive. Kvällarna på läpparna så tar jag Dermaceutic Panthenol Setic. Jag kanske lägger ner någon annan parfym sen, jag har inte tänkt så långt. Men det här var de jag hade på mig sist jag åkte iväg bara över helgen. Och det är Tjej Rosa ifrån Sol de Janeiro och Le Soir ifrån Kaja. Två jättetrevliga parfymer. Hårborste, det här ni vet nu, det är My Molly Mentis, det är den där jag använder typ. Eller alltså, jag älskar många hårborstar, men det är min absoluta favorit. Det här är en sån här sleek back comb, back comb från GHD. Jag har haft den här på riktigt i snart typ 10 år. Den är svinbra. Sen tog jag bara med ett torrschampo från Amika, hårspray från Amika och ett vax. Alltså jag kommer inte fixa mitt hår. Det kommer antingen att vara bara rent liksom och ligga i, inget fixat, eller så kommer det att vara uppe i någonting. Jag ska också lägga ner hårnålar, hårtofsar i den här. Sen kan jag packa penslar också. Okej, jag har lite solskydd redan uppe som jag har öppnat och använt. Men jag tog med en ny, det här har varit mitt favoritsolskydd på senaste, alltså hela sommaren. Den är så trevlig, sprayen ifrån Sol de Janeiro. Det är liksom en, du måste fortfarande, du vet, bearbeta ut den. Det är inte som en torrspray, ni vet, som man kan ha över sminket. Jag har också en sån med mig. Sen tog jag med mig en vattenfast ifrån Dr. Circle. Ett litet till ansiktet från Nivea. Och ett till läpparna, den här köpte jag nyligen. Som alla säger är bra. Det är High Protection UV-stick från ett svenskt märke som heter Gunanna. Jag vet inte om man säger så, men för att jag har en liten pigmentering på överläppen. Så ja, och sen har jag 3 stycken stora solskydd som är relativt nya öppet uppe. Så de lägger jag i den här också. Sen packade jag ner lite smycken. Brukar inte ha, alltså jag sminkar mig inte så mycket och sånt på semester. Och brukar liksom inte pilla mycket och så, men jag vet inte. Jag lägger alltid ner lite i alla fall. Och jag ska lägga ner de andra solskydden uppe såklart. Sen plockade jag ner en liten sminkborsteväska, en liten sax, en liten pincett där i, fransböjare, en liten spegel och lite penslar bara. Svamppuff. Sen, vad heter det? En liten sminkväska. Vill ni se vad som är i? Okej. Okay. Jag valde lite olika läpppennor. En från Rebecca Stella, en från Kaja, en från Huda Beauty. Alla tre lite så här rosig, brunig. De nya lipdripsen är från Rebecca Stella. Ett läppbalsam med lite färg ifrån Ole Henriksen. Min egen kollektion givetvis. Med LH, den åker ingenstans, inklusive läppstiftet. Eyeliner, 2 stycken olika mascaror. En som är typ lite bättre när jag badar, om jag mot förmodan skulle ha smink på mig. Och sen går vi och badar. Sen har jag en liten setting spray från Benefit. Den här är riktigt, riktigt bra. Foundationen som får följa med är Swede. Jag har lite primer mini från Smashbox. Lilla Embryolisse Slate Cream Concentrate, Brow Games brynvax, Makeup Forever krämpaletten som jag använder typ varje dag, bronzer också från LH, puder från LH. Och det är typ det. Så jag ska försöka tetrisa i den här lilla necessären. Den här necessären, för er som undrar, är, för det brukar alltid vara någon som frågar, det är från en sån här mystery box, eller vad man ska säga, från Bangerhead. Och det här är den stora varianten, den har också en liten. Så det får vara med. Om jag kommer på något litet mer så får det säkert plats. Oh, jag kanske skulle lägga i de här nya. Det här är LO Cosmetics som släppt nya. Eller släpper nu precis. När jag spelar in den här videon så har de nog inte släppt sen. Men när ni ser den här videon så har de det. Och det här är deras Sparkle. De har släppt 3 stycken nya färger. Så de här ska jag nog ta med. Kanske alla 3 eller talat. Men jag ska livea idag och jag kanske tänkte använda dem. Jag lägger dem här uppe på för att jag bär inte upp det här. För att jag kanske kommer få mer att lägga i dem. Som sagt, bara för att man vloggar så tar inte det andra jobbet slut. Jag ska ringa Natasha en liten snabbis. För jag behöver en annan fil. Good day, what are you doing? I am about to go running, what are you doing? Okej, okay. När du kommer tillbaka kan du exportera om BookBeat till ett sämre kvalitet. Så att jag kan WeTransfer, den var för stor för WeTransfer.
ja men bara, det är inget bråttom annars, gör det sen annars, det spelar ingen roll. Men bara, jag kan, det spelar ingen roll, jag tror inte de kommer gnälla på kvaliteten. Det brukar inte synas så mycket när man tittar så där du vet, lite snabbt. Men den var i alla fall för stor. Vad bra, då fixar jag det. Tack min snälla, jag väntar på driven, jag sitter här nere kvar och väntar då. Lycka till med din lilla spring eller bring. Tack så mycket. Puss och kram idag. Jobbet tar aldrig slut. Nej men jag ska skicka in ett utkast här nu då. På en grej. Och jag behövde den i mindre storlek. Alltså jag svär. När man är sminkkreatör, kolla bara på de här. Alltså jag kunde inte låta bli att swatcha de nya färgerna. Det är då, nu ska vi se de här tre översta som är nya. De andra är tidigare, jag var tvungen att lägga ut en story. Så jag höll på att göra det nu. Jag ska definitivt packa ner de här. Jag vet inte vilka jag ska packa, så jag packar nog alla tre. För det blir perfekt när vi är i Grekland. Hej älskling, hur går det för dig? Hej älskling, hur går det? Bra, jag ska ta killen nu. Jag ska bara vänta att det blir lite varmt sen. Killar vi? Vad ska vi grilla, vill du berätta om? Oj! Vi ska inte grilla Harley. Nej. Vi ska grilla en fläskfilé. Och sen har vi lite... Fläskfilé! Lite saker och sen en hemmagjord variant på BSS. Jag har ett litet sammanbrott. Alltså, när ni... Jag satt och gjorde i ordning videon för det nu. När jag spelar in den här så kommer det vara imorgon. Då kommer jag berätta för er allihopa om hela adventskalendergrejen. Den videon finns ju alltså uppe på kanalen där vi kommer prata om vad skillnaden kommer vara i adventskalendersäsongen 2024 versus de andra åren. Och som ni vet har ju jag öppnat hundratals adventskalendrar och det har verkligen tärt på mig både mentalt och fysiskt ärligt talat också. Det har varit sjukt slitet och i år så kommer jag testa någonting annat. Och jag bara satt nu, tittade igenom videon när den var redigerad och klar och bara kände, gud tänk om ni kommer vara, tänk om ni kommer hata mig för det här. Tänk om ni kommer tycka att jag har blivit lat eller typ så här. Förstår du så? Alltså jag har ju själv känt det så många år och det här är inte mot någon influencer överhuvudtaget specifikt, utan jag har bara känt att det känns som att många influencers, när de väl har nått någon typ av typ så här stabilitet, många följare och så vidare, och var nu gränsen går i olika för alla, så har de typ slutat göra det som följarna har börjat följa dem från början och så. Och jag vet ju att det här med kalendern, att många utav er, inte alla men många här, är ju mycket för kalendern från början. Och jag har väldigt mycket ångest för att det är ju liksom inte därför som jag inte kan fortsätta hålla på så här längre. Utan det är ju för att jag orkar inte. Jag jobbar så otroligt mycket så hela året runt, inte bara under kalendersäsongen. Och jag måste dra tillbaka på någonting, annars så kommer jag att gå in i väggen. Och det här är liksom inget hittepå. Alltså jag har varit hos läkaren och allt möjligt, du vet, så att det är, det kommer inte psykiskt att palla fortsätta med sociala medier om inte jag drar ner på någonting. Och jag har bara, fick bara en sån jävla ångest snärt nu när ni ser den här videon. Jag undrar bara vad ni kommer tycka och tänka och vilja och så. Det är vad det är. Jävligt ångestigt ändå alltså. Det var det. Jag ska försöka skaka av mig det till nu. Ni har inte ens sett videon än. Ni kanske inte är ett dugg arga. Men någonting säger mig att ni kommer vara det. För folk har varit så jävla arga på mina kanaler sista året. Och jag vet inte om folk kanske inte har varit mer arga än vanligt. Bara det att jag har mått sämre och därför tagit mer illa vid. Eller förstår ni vad jag menar? Jag menar inte att det är okej att folk är elaka och så. Men jag bara, det bara känns som att det här kommer vara en så jävla dealbreaker. Men jag hoppas med hela live-grejen och så, ni får kolla på hela den videon om ni vill se vad nya upplägget är. Så hoppas jag att ni kommer känna er nöjda ändå, för vi kommer fortfarande öppna alla dessa kalendrar, bara på ett väldigt annorlunda sätt. Nu ska jag fråga om Fredriks ärliga åsikt om den här hatten. Vad tror ni att han kommer säga? Fredrik, tycker du att jag kan ha den här hatten? Kommer du tycka, tycker du att jag är en tönt om jag har den här på mig? Ja. Får jag inte ha den här? Jo, det får du. Den har inget hår, kolla. Nej, och du har ingenting där bak heller. Det är en tofsta bak. Vad har du packat, älskling? Ska du ta med din drönare? Ja. Drönaren ska med. Så vi ska ha exemplariska foton till vloggen. Åh, det kommer bli jättefint i vloggen. Ja. Vi har ju då köpt en drönare som Fredrik har fått öva och öva och öva här de sista veckorna. För tanken är att Fredrik ska bli professionell drönaransvarig nu med vloggmässigt, du vet, när vi är på äventyr och sånt. Det blir roligt ju, Fredrik. Rådos hade ganska chilla drönarregler ju. Ja. Det är typ i Rådos stad som inte, för att det är någon typ av militärbas, annars så lugnt. Husse säger att maten är klar. Ja. Oj! Kolla!
Snälla, ni önskar ju att ni levde mitt liv. Vill du introducera maten? Börja här med det viktigaste, såsen. Sås? Det är en hemmagjord bea. Snyggt. Med rökt paprika och rökt sköljtenlök i. Okej. Och sen en fläskfilé. Färsk majs med lite... Lite parmesan. Lite parmesanus som du tog med från Italien. Sparris. Och väldigt starka paprika som du älskar. Mm-hmm, min favorit. Kokt färskpotatis och herkover. Älskling. Strax är klar. Vilken dröm. Vilken dröm. Mm. Nu ska vi sätta oss här och umgås i soffan. Jag har plockat en hel fantastisk tallrik. Alltså alla dessa grönsaker. Det finns ju ingenting som är så gott som grönsaker. Och vi ska sätta oss här och njuta. Jag vill bara prata om AirUpen i en sekund innan vloggen tar slut sen. Kom ihåg att Margareta, rabattkoden alltså, ger er 10% på allting hos AirUp. Och jag älskar de nya flaskorna just för att man inte behöver dra upp den här podden utan den sitter som den gör. Och ja, ni vet ju hur mycket jag älskar AirUp vid den här tiden. Eller vid den här tidpunkten så att säga. Så kika in AirUp om ni är sugna. Ni kommer inte ångra er. Nu ska jag sätta mig och äta den här fantastiska. Jag kan säga det, jag tjusmakade precis på bean. Nog den godaste så som du har gjort, Fredrik. Helt otroligt gott. Vad skönt. Mm. Nu ska vi sätta oss och äta lite. Nu har vi ätit. Fredrik ska faktiskt strax gå och lägga sig för att han ska upp vid klockan 3:30 och göra en jobbgrej imorgon. Vill du säga godnatt i vloggen? Godnatt vloggen. Ska han och jag ska gå ner och livea i... Oj vad mycket sol det var där. Gå ner och livea i sminkrummet. Så jag tackar för idag hörni, tack för att ni hängt med i vloggen. Hoppas att ni gillade den. Och som sagt, när ni ser den här så är jag på råd. Och så när jag kommer hem, då blir det vloggvecka. Hoppas att ni hänger med då. Puss och kram.